Sure. Okej, okay, om de vet eller inte. Jag ser att du kör. Ser lite försvarad ut för förbränning. Ja, kameran gillar inte oss just nu. Nej, den gillar oss inte alls. Jag tänker, om du bara temporärt kryssar ur dem så får det är typ mer irriterande att de håller på och frustrar. Fast just nu lugnar det ner sig. Vi avvaktar lite. Sorry for baiten, man. Åh! Oh! Åh! Oh! Så. Vem vill du helst se? Nu ska jag. Du kryssar ut Jag tog med mig en tredje till och med. Står kanslin på dem. Vi får leva med den. Får vi det? Bara för att du sa det blev värre. Ja. Du vågar inte kryssa ur den där. Nej. Du är rädd att du kan kryssa ut spel istället. Och alla bara dör. Det var faktiskt väldigt bra. Är du kommit? Ja. Vi slängde av ljuset i venue till. Det är därför det är helt svart. Så alla får jättegärna ha panik just nu. Du uppskattas om ni bara alla blir galna på 3. 1 2 2,6. Jag kommer inte leja det. Jag vann på Divine Intervention. Oh. Jag vågar säga att vi har ganska många lugna matcher idag, eller vad tycker du? Ja, inte så superbrålig som många utav dem. Hur var det mot Juna? Var det en fast paced eller? Jag tror inte vi har haft en space vitter på skärmen än. Vi har det. Vi har det, vem då? Det was this one time. Jag kommer inte ihåg vilka det var, men det var Falk och en... Fact checked. Psych, vad kommer med alternativa nyheter, Toko? Jag har inte sett någon space vitter. Sure. Det kan vi, I guess. Okay, jag och Fall hoppar av, vi måste spela våra matcher. Så ser jag väl. Jag vet inte vad som är nu kommer heller.
Jag vet inte om jag vågar sätta på den. Va? Vi kanske bara spassar ut eller? Fan vad Colin ser wild ut alltså. Fucking mördar honom. Måste känna. Eller hur? Jämman. Jag var på stream. Colin är så fucking snygg. Kolla på honom. Även fast man bara ser hälften. Kolla hur fucking wild man är. Crazy cleavage. Han dör. Nej. Det är lugnt, det är lugnt. Få Yoshis eller något nice. Jämna. Vad är det som händer med Smash GG här alltså? Är du reportad? Ja, oh, nice. The classic penis attack. Oh yes, very classy. Okej, okay, jag kommer in lite. Eller är det svenska eller engelska? Whipping it out with the cold on with the boy. Yes! Det är game 2. Jag snackar svenska. Inte någon säger till mig så. Det ska vara cool. Ja, det är game 2. Det verkar vara ganska close game 1 i alla fall, så... Vem vet, kan vara... Det här är Colins bästa tur någonsin. Han tog ett game av Adam också. Sick. Jag har inte sett vad... Det har gått för honom. Han kommer inte bracket i alla fall. Han är i bracket. Lägg sidan i bracket. Den här matchen är väldigt mycket dashdansa runt Peach. Du måste försöka dashdansa runt hennes dash attack range. Man måste såhär rida dashdance också och beskjuta dashdack och ser det fett next level magi. Men Marlson har såhär perfekt sweet spot där han kan punisha om Peach försöker dra en turn. Han är också för långt bort för att Peach ska dashattacka. Yeah. Så där Marlson vill vara, men det är riktigt svårt. Det är faktiskt alltså, hur svårt. Wow. Spelar du Marth eller? Har du koll på den här gubben? Nej, kolla in. Det är bästa fem också. Ja, det bästa fem. För jag är en superbra tio. Ja, jag hoppas att vi hinner. Det borde vi göra. 2 timmar och 20 minuter. Ja. Så, hit him with the tippetopp. Så lät Daily för att möta Pontus. Bracket i Norge. Den är jobbig. Han kanske... Det är speciellt efter förra weeklyn. Confidence inte on top heller. Graven ger sig i kolen. Spela Starcraft Arena. Oh! Nej! Jag borde gjort det. Han hade ju dött ändå, men det var coolare. Har du dött ändå? Nog inte alls. Vad sa du? Han snackar om. Han borde dött ändå, nog inte alls. Nej, alltså hade han gjort reverse uppe hade han inte dött ändå. Så. Men det hade varit coolare. Det hade varit mer, det hade varit mer European. Oh, vilken läsning! Jag bara... Hit him with PS. Vänta. Ja, okay. Hit him with the PSQ. Ja, det är ett mål. Oh! Okej. Ner i marken nu. Get down. Du tror det går foul i det här. Jag tror att foul på spring. Yes. Dash does. Peta på honom. Peta på honom. Det är ju det som är. Sharp, alltså. Vad fan är det för något? Ja. Ta all Alan Kings och sen bara... Du får Jack Pips Week direkt i Bruisers. Där är han. Wow! Kolla in. Jag undrar om Gunnar bara fuckade upp eller faller man grej. Det såg ut som en grej faktiskt. Ja, man inte diade. Eller man kan inte diade. Oj, Dahl, Randall. Ah, han borde drifta lite mer framåt. Ja, what's going on? Vad har reset ju? Vad händer? Jag vet inte. Hela mot den nästa. Åh, nu flimmar allt. Åh, nej. Ah, fuck. Det är lugnt, alltså. Det är lugnt. Vi får det bra. Kan du uppdatera skåren i det? Just det, det borde jag typ göra. Visst en gubbe? Vad ser jag?
färgen vit morse nu. Och han ran match i Grimland. Inte den bästa banan. Oh shit, Husband nu kommer vita och Marston ut. Husband and wife. It's the light side. Fan vad skumt det ser ut att se en vit Marston. Yeah, my eyes are burning. Oh, det är sådär man ska göra. Bara winners back down tilt, OP. Jag gillar ingen av de här färgerna. Nej, jag tycker inte om vit peach. Jag tycker vit Marston är helt okej. Men ja, bara för röd tip. Röd tip, cool. Är det smäck? Är det en riktig smäck? Mäsch. Smäck, smäck, smäck. Smäck, smäck. Smobidon. Smispo. Vinnaren av Jack och Bill. Den minen bara. Men ja, hanterar sitt jävligt garbage. Hej, hallå? Dileva och Fau är på SD, så Dileva måste ta det. Oh shit. Eller så är han Dileva och försöker få fler fler, för det har han gjort tidigare idag. Men jag antar att Dileva har tagit problem med Fau. Det borde ska kolla stockkanten. Nej, jag vågar inte. Jag kommer fuck you. Ljudet säkert. Jag ska göra det sånt. Ja, du får reporta kanalen om du vill. För Big Cleavage. Det är hey, Big Girl Streamer. Big Streamer. Var den där god eller? Den är fett sur. Sur? Vill prova? Jag vill gärna prova. Nej, sour. Sour watermelon. Wow, den är typ sur. Den är typ sur. Den smakar typ som någon godis. Den är frozen. Ja, eller hur? Det är som, du vet de här små rosa vattenmeloner. Ja. Det finns så här små, de ser ut som så här romerska bågar. Ja. Vattenmelon. Sådana. Vi googlar fram dem. Watermelon candy. nej, de är helt rosa. Det är sådana, fast de är inte gröna någonstans. Swedish watermelon candy. Nej. Hey, kolla, det blir bra. Wow. Stoppa dem med svärdet! Is it the white color? White supremacist? Yes, white is male. White Marvel. Det här är white cis male versus. This is the whitest game for me that I've ever seen. Versus basic bitch, white girl. Jag borde down det igen. Sure, up smash. Why not? Up smash in neutral, top tier. Det här går ju kanske ibland. Slice. Det var lite jobbigt. Fan, det gick lite lättare mot den som håller på att han satt på det. Det var lättare. Ska vi sitta och trashlaka folk på gym? Jag vet. Jag hade velat möta kladdkaka dock. Yeah. Han är fett stolt över att han vinner mot alla folk i Stockholm. Eller att han gjorde det. Men nu hade du blivit i Falco. Han är inte vinner mot dig. Han har inte vunnit mot Pepito, eller? Nej, vem var det?